Jimmy Manoa vinner matchen på knockout. Och det kan gå hur som helst mellan Jones och DC. Men jag tror Jones vinner. Han har vunnit mot DC förut. Och det kommer bli en bra match. Jag ser fram emot den. Och med det sagt så tror jag att Jones vinner.